Word använder sig av en layout där de olika objekten relaterar till varandra hela tiden. Vilket kan vara bra till exempel när man behöver klistra in någonting nytt. Så flyttar det som är under sig. Så att det får plats. PowerPoint använder sig av en mer flytande layout. När du klistrar in någonting så stannar det kvar där. Tills du aktivt flyttar det själv. Så när man ska göra en enkät som till exempel den här för utskrift på papper. Förresten, om du ska göra en enkät som är digital då ska du inte använda dig av varken Word eller någonting annat så. Utan då ska du använda dig av 365 Office Online, det som heter Forms, Microsofts enkätverktyg. Eller det går också bra med Google Dokument. Har ju också formulär som du kan skapa där. Men om man vill göra en layout som är lite speciell och väldigt fri. Då tänker man oftast att man ska använda Word och kanske att man ska använda sig av tabeller. För att på så sätt få objekten att relatera till varandra. Det svåra i Word är att skapa tabeller som gör precis det du vill att de ska göra. Så jag tänkte visa hur du kan använda PowerPoint. De två verktygen jag ska visa dig, det är justera och det är gruppera. För med de här två ikonerna så kan man då relatera objekt till varandra så att man radar upp dem så att det blir snyggt och fint. Fast den layouten är flytande. I PowerPoint så om man då ska göra någon layout som dessutom ska skrivas ut på papper. Så kan man då ställa in det som ett papper, som ett A4 helt enkelt. Och det gör vi genom att gå in på design och bildstorlek. Och där kan vi trycka anpassad bildstorlek. Och där kan vi välja bildstorlek för A4. Och sen så om vi vill ha det stående till exempel. Sen spelar det ingen roll vad du trycker här om det inte är så att du redan har påbörjat någon layout. Här får vi ett A4 och då kan jag markera runt allt eftersom jag vill ta bort det. Så jag trycker delete. Sen så vill jag också gå in här under varianter på design. Vi är fortfarande på designfliken. Och där vill jag välja att jag ska ha areal som huvudteckensnitt. Ja, och så var det här med flytande design. Så allting man lägger in i PowerPoint, det liksom flyter. Men det finns en del hjälpmedel som man kan använda. Jag ska lägga upp en rubrik till att börja med. Enkät ska den heta. Den ska vara lite större och fet stil. Så. Sen, ni ser den flyter ju runt här bara genom att jag drar i hörnet på den. Jag försöker hitta en bra ställe att börja på. Där kanske. Så, sen så vill jag ha en fråga. Tar vi en ny textruta och så skriver jag, vi tar ett. Till exempel, hur viktigt, vad gäller att stava rätt. Viktigt är kaffe för dig på morgonen? Frågetecken. Så, när jag tar tag i den här textrutans kant och går till vänster så ser jag att det blev en linje här, en röd streckad linje. Det är alltså hur den förhåller sig till andra objekt. Om jag vill ha den kant i kant med enkät här uppe så kan jag sätta den så och sen på lagom avstånd så vet jag ändå att det sitter bra fast där. Nu vill jag ha en fråga, eller nu ska jag göra svarsalternativen här nere. Och då ska vi ska ha en någon form av Likert-skala här. Vi tar inte alls viktigt skriver vi här. Den ska vi ha vänsterjusterad. Sen tar jag en ny textruta. Förlåt. Och sen skriver jag väldigt
viktigt. Och den vill jag ha högerjusterad på det här sättet. Så, sen sätter jag den under frågan. Jag kan ju återigen gå på vänsterkanten här och med laga avstånd. Sen ser jag att jag vill ha den lite mindre. Så jag går ner i storlek 14 här. Tyckte den blev lite tätt här. Dra ner den lite grann, så. Och så vill jag ha denna också 14, så drar vi ner den. Hoppsan. Den blev inte högerställd. Så. Och sen går jag åt höger lagom avstånd här. Sen ser ni att jag får två linjer. Och då relaterar den i höjd mot sin motpart där till vänster. Så. Sen så vill jag ha någon form av rutor som man kryssar i. Och de ska vara på lagom avstånd. Sen vill jag också poängsätta de här rutorna. Så att jag vill ha 1, 2, 3, 4, 5. Så då skriver jag det här. Och sen sätter jag lite mellanrum mellan. Så. Sen vill jag ha den också i 14. Så. Och den är centrerad. För den vill jag ha i mitten här. Och då vill jag att den ska vara i överkant. Och sen så vill jag då hitta mitten här emellan. Och ni ser, om jag drar här till höger nu så visar den att nu är avståndet mellan lika mycket. I de här sträckade linjen. Så det är ganska häftigt. Så. Sen så gör vi en ruta. Ni vet, det finns ju, man kan också göra formulär i PowerPoint om man går in i inställningar. Och sätter dit utvecklarmenyn som finns att få tag i här uppe. På engelska heter det developer. Då kan man göra formulär. I och med att det här bara ska vara på papper så vill jag göra det enkelt. Jag vill ha en liten ruta. Den ska vara ganska liten. Och den ska inte vara blå. Så väljer jag att sätta konturen svart och figurfyllning vit på det här sättet. Sen behöver jag behöver zooma in lite. Så att jag kan flytta den här precis under. Så. Jag ser att jag vill ha mer mellanrum mellan mina siffror. Så jag gör så. Där ser det bra ut. Och sen behöver jag 4 rutor till. Så jag tar och kopierar med Ctrl-C. Och sen klistrar in 4 stycken. 1, 2, 3, 4. Och när man klistrar in i PowerPoint så kommer de alltid här i en lustig vertikal linje på det här sättet. Men det räcker att jag tar den sista. Och linjerar den mot 5:an där jag vill ha den. Ni ser att det kommer alla möjliga sorters röda streck nu som visar hur jag linjerar det. Resten behöver inte linjera, men däremot ska jag markera allihopa. Så jag markerar utanför de här boxarna. Siffrorna kommer inte bli markerade för att jag inte är utanför dem. Utan jag är bara utanför boxarna så blir de markerade. Nu ser jag att de är markerade allihopa. Det här snurrpilen här, det är om jag vill rotera dem på det här sättet. Det vill jag inte, så jag ångrar mig. Jag skulle bara visa att det går att göra det. Men här under formatfliken som nu har lyst upp och justering så finns det väldigt spännande saker. I det här fallet så vill jag justera alla mina markerade boxar i överkant. Så då är det den här. Det innebär att de flyger upp till den boxen som sitter allra högst upp. Så att alla justeras mot den översta boxens överkant. Det blir lite fel svensk grammatik där. Men. Så. Sen så vill jag justera dem i. Fördela dem vågrätt också. Det ser man lite på symbolen här. Att de här boxarna kommer att fördelas med samma avstånd hela vägen. Så om jag gör det så kommer de automatiskt att komma in snyggt och fint under varje siffra. Så vad jag gjorde var att jag markerade eller satte en box under 1:an och sen en under 5:an
Och de övriga inklistrade markerade jag och sen justerade jag dem. Och sen så fördelade jag dem vågrätt. Mm. Jag ser att jag skulle vilja markera dem och flytta ner dem lite. Och flytta någonting lite grann, det kan man göra med piltangenterna på tangentbordet. Jag vill bara ha lite mer space här. Ni ser att de flyttas väldigt lite när jag trycker flera gånger. Där tycker jag att det blir snyggt och bra. Nu har jag en färdig fråga här som jag kan återanvända. Då kan det vara smidigt att markera runt hela alltet som tillhör fråga 1. Sen kan jag gå in på format och gruppera. Och gruppera. Det finns inget annat. Jag kan inte dela upp en från den grupperad. Så gruppera. Så ser ni att det blir en fin linje runt hela där. Nu tar jag och kopierar den här och klistrar in. Så får jag en kopia av den. Så. Nu tar jag och kopierar denna och klistrar in. Så får jag en kopia. Sen tar jag tag i ramen för den nya kopian. Sen kan jag placera den som nästa fråga. Nu ser jag när jag går till vänster här så får jag sträcka en bild åt vänster håll. På det sättet. Och sen vill jag ha lagom avstånd nästa fråga. Ja, där kan vi vara. Och det fina är nu att jag kan markera och skriva en ny fråga. Jag skriver 2. Hur viktigt är kaffe för dig efter maten till exempel? Och då kan jag behålla allting som det ser ut. Nu vill jag ha en fråga 3. Då tar jag kopiera 2:an. Klistrar in. Sen tar jag tag i kanten som är på den nya boxen och sen så sätter jag den så att jag får linjer både mellan fråga 1 och mellan fråga 2 och det som ska bli fråga 3. Då vet jag att det är rätt avstånd. Så ändrar jag det här till 3. Den här behöver jag nu dela upp så jag klickar på den. Klickar på den på ramen under format, gruppera så finns det dela upp grupp. För jag vill kunna jobba med de här i delar nu igen. Och när jag är färdig så kan jag då gruppera det igen. Men nu vill jag ha en annan typ av fråga. Och då tänker jag istället fråga. När är kaffe som godast? Då kan jag använda mig av den här texten. Då kan jag skriva på morgonen. Vi trycker bara enter och skriver fortsatt på förmiddagen, vid lunch, på eftermiddagen, vid kvällstid eller någonting sånt. Så. Så flyttar in det lite, så tar vi en ruta här och återanvänder den. Och sen sätter jag den där det blir på lagom höjd. Om jag vill justera ytterligare så kan jag använda piltangenterna. Där tycker jag det blir rätt så bra. Vi ska flytta den lite åt höger med. Använda piltangenterna på det sättet också. Jag ser förresten att den sitter inte riktigt under trean här. Så jag flyttar den igen. Och så flyttar jag så jag får lite mer space där. Där tycker jag det ser bra ut. Och sen så var det samma sak. Är ju att jag flyttar den nedersta till det sista svarsalternativet så att jag bara kan ta resten och fördela dem sådär hyfsat. För att vi låter PowerPoint själv fördela dem genom att markera alla. Så går vi under format, justering igen. Och nu ska vi inte justera mot överkant för då åker alla upp till det första svarsalternativet. Men däremot så kan vi högerjustera så att allting justeras mot det objektet som ligger längst till höger. Sådär. Och sen går vi in i justera och sen så tar vi fördela lodrätt också. Då vet jag att alla är på
på samma avstånd. Och det jag bara behöver göra nu är att ta bort de här alternativen. Och låt nu säga att jag vill ha en fråga 4 med en annan fråga. Så kan jag då ta och under format och kopiera den här. Och sen kopierar jag, klistrar in, tar tag i den nya. Och sen så hittar jag så att jag får linjer mellan varje. Så då vet jag att det är samma avstånd åt alla håll. Och då kan jag då fortsätta med 4. Och så vidare. Så kan man alltså jobba i PowerPoint. Så lycka till!